Hej allihopa. Hörs det bra? Vad bra. Då ska vi se. Micke Eriksson heter jag. Och jobbar för Stiftelsen Teknikdalen och projektet Green Business Region med Anders. Och involverade lite allt möjligt inom Stiftelsen Teknikdalen. Jag kommer här att prata idag om paketering och att göra rätt sak i rätt ordning. Jag har jobbat för en del större företag som Canon, Sandvik, och de har ju produktchefer som paketerar och sätter sortiment för de större företagen. Men de mindre företagen och medelstora företagen, där jobbar man kanske inte så mycket med själva paketering. Jag kommer komma in på vad jag menar, vad det är. Och det gäller ju att göra saker i rätt ordning. Annars kanske man får en innehållslös hemsida eller en säljare som står och funderar vad är det som händer. Vad ska jag säga? Vad ska jag kommunicera? Och till hjälp har fått Ann-Louise som hjälper mig. En kort resumé. Jag jobbar som produktchef på Canon, Casco, Axo och Nobel. Och idag hoppar jag över med mitten. Jag jobbar på Ramarent som marknadsförsäljningschef. Och idag jobbar jag för Green Business Region och Stiftelsen Teknikdalen. Lite för Mellansvenska handelskammaren också. Japp, då kör vi. Det jag kommer att prata om nu, det är det som är kostnadsfritt. Alltså motorvägen inom marknadsföring och försäljning. Det ni kan göra själv. En hel del företag blir uppringda idag av säljare som säger du syns inte på internet. Och så tänker man, hjälp, vad ska jag göra? Och så kan man bli faktiskt pådyvlad massa saker och betala för saker som man egentligen inte vet funkar det här. Så jag kommer sticka ut taken och visa en hel del saker som ni kan göra själva här. Jag kommer inte fokusera mycket på annonser, direktreklam och sådana saker. Utan mera det ni kan göra själv. Är det tydligt? Klart. Då kör vi vidare. Den första delen handlar mycket inom paketering om att synliggöra. Som företag har man jättemycket i huvudet. Var det en rackarsmick där? Så kanske. Och det handlar om att synliggöra saker som inte kunderna vet om, men man tror själv att kunderna vet om det. Och jag ska berätta en liten historia från Ramarent och Kramo. Jag jobbar på Ramarent som marknadsförsäljningschef. Och de stora drakarna på Sverige är Ramarent mot Kramo. Känner till Kramo och uthyrningsbranschen överhuvudtaget. Ja. Hela tiden hade man jag började där i mitten av 2000-talet. Och hela tiden där hade ekonomerna på Ramarent en intern diskussion med produktcheferna på Ramarent. Därför att Ramarent är egentligen NCC-maskin som var deras maskinbolag. Och där hade man utvecklat jättemycket kompetens och ett antal mervärden som de kallade. Och gav med det gratis, vilket jag tycker är häda. Det finns ingenting som är gratis, det är kostnadsfritt. Jag kommer in på det också. Och då satt ekonomerna och sa till produktcheferna, de här mervärdena som ni skänker med gratis till kunderna, ni måste sluta med dem. Ja, det kan vi inte, sa produktcheferna, för slutar vi med dem, då hyr de inte våra maskiner, bodar eller skylifts. Så det var en intern diskussion. Så kom jag in i början av 2000-talet och sa att ja, vi måste synliggöra våra erbjudanden, definitivt de här mervärdena. Så jag bad produktcheferna komma upp till Västerslätt i Umeå, där jag satt. Och så in med dem i ett konferensrum. Och de här hade varit med länge. De här kunde allt inom allt. Och så kom jag som ny rookie. Och så säger jag, vad har ni för tjänster? Och det var i princip, vi har inga tjänster. Och de skänker mig med gratis. Det har vi gjort alla år. Jaha, ja, men vi börjar spesa. Vad har ni för mervärden då? Och så börjar vi. Vi har behovsanalys, vi har projektering, vi har APD-planer, vi har ritningar. Och de babblar och babblar och babblar. Och vi landar i 100 tjänster. Och så satt de där. Oj, gör vi allt det här? Ja, exakt. Och ungefär 60-65% ger ni kostnadsfritt med till kunderna. Ni kallar det gratis till och med. Kan vi bestämma här och nu att vi definierar 100 tjänster här. Som vi idag ger med kostnadsfritt. Ja, det kunde de ju köpa. Nu när de såg själva innehållet. Och då bad jag dem att kan ni kontakta reklambyrån i Göteborg. Och
sätta, egentligen precis som en produktspecifikation, sätta innehållet i varje tjänst. Vad är behovsanalysen? Vad är projekteringen? Vad är ritningen? Och så vidare. Så tog vi fram ungefär 25 stycken tjänstespesar eller produktblad då. Och i samma veva då ringde Norrlandsälgen uppifrån Kiruna och så sa han att kan du följa med mig till Kalix? Ja, det är en bit från Umeå. Det är nästan 70 mil fram och tillbaka för ett kundbesök. Om vi har ett byggbolag där uppe i Kalix som de har Kramo idag och det är hopplöst att komma in där. De är jättetrevliga och allting, men de har en bra deal med Kramo. Ja, så vi åkte upp till Kalix och så kommer vi in där. Ägaren, nu sätter jag mig igen. Tjena grabbar. Hur är det? Jo, det är bra. Jag förstår inte, vad ska ni här göra egentligen? Jag är så jädra nöjd med Kramo, ja. Ja, okej. Okay. Ja, prismässan hänger ju inte med. Nej. Ni ligger lite över Kramo. Och så man kände hur det var cementerat emellan oss, fast han var jättetrevlig. Jaha, men tjänsterna här på bolaget då, hur gör ni dem? När ni installerar eller en ritning så, vi har Nisse. Han är pensionär. Han är kanonan. Han fixar allting. Han kostar nästan ingenting heller. Går runt där på området och fixar som en vaktmästare. Och så fixar han och installerar allting. Jaha. Jag försökte se ut som Clint Eastwood. Men egentligen kände jag hur. Jaha. Okej. Och jag brukar inte ge upp. Utan jag satt och tittade på honom och så tänkte jag. Jag lägger fram de här produktspesarna. Eller tjänsteinnehållet. Och så la fram dem för tillfällig el och tillfällig värme. Behovsanalys, projektering och installation och så vidare. Och sitter han så här, från att sitta så här hela tiden. Ja men det, grabbar, det här är bra det. Ja men det här är fan bra. När ni ser ute då smäljer säkringarna och så blir det stopp på arbetsplatsen och det går åt helvete. Ja men det här är riktigt bra det. Kan ni komma upp om 2 veckor och visa platscheferna det här? Alltså han vände på 180 grader. Och varför gjorde han det? Jo. Produktcheferna tillsammans med byrån hade beskrivit så bra vad en behovsanalys var, vad installation var. Så han såg det med sin kompetens att det här har inte de. Och då synliggjorde vi själva tjänsteinnehållet. Och det var liksom början på resan där, när Ramrent gick ut i över hela Sverige för att marknadsföra det här. Ramrent, de säljer koncept och säljer inte bara, eller hyr ut bara produkter, utan hyr ut produkter och har ett jättemånga tjänster tillägg. Var det tydligt? Då kör vi nästa bild. För det är det här jag vill prata mycket om, att synliggöra saker och ting. Många företag, medelstora eller mindre företag, de jobbar mycket med själva affärsplanen. Ansof, en PM-matris, vision, mission, porter, SWOT-analyser och som har fått sin affärsplan. Och sen hoppar man direkt upp på kanalerna som jag definierar här som grenarna. Man gör en hemsida, man har personlig försäljning, man har annons, man har webbshop och så kunderna äpplen. Grejen är då att hoppar man över själva paketeringen, då står det förvirrad säljare med hörnflaggan på läktaren och funderar vad var det som hände, vad ska jag säga till kunderna? Och vad jag pratar om paketering, man måste synliggöra själva innehållet. Man kan inte bara från en affärsplan skapa en hemsida. Det är därför det finns en hel del hemsidor som är ganska innehållslösa. Man har inte tänkt till på vad har jag för produkter, vad har jag för tjänster? Vad har jag för metoder? Sälja en upplevelse. Hur jag definierar de här delarna. Är det tydligt? Och kör man inte paketeringen, då blir det här trädet trådsmalt. Grenarna knappt någonting och det blir katt till äpplen. Därför måste man lägga tid på själva paketeringen. Tack. Då kör vi nästa bild. Innan vi går visar på olika exempel här nu. Den viktigaste kanalen för mig, det är personlig försäljning. Håller ni med om det? Att personlig försäljning, kontakten fysiska är absolut den viktigaste. Problemet är bara att är man Ramrent och vi har 50 kundcenter eller så 50 säljare i hela Sverige, då är det mycket lättare. Men som liten eller medelstor säljare och företagare, då kan man ju inte flänga överallt i Göteborg, Malmö, Stockholm och så vidare hela tiden. Man måste ha ett komplement.
Och komplementet är ju faktiskt Google i dagsläget. Jag brukar säga att förut var det 9 av 10 som googlar, men nu är det nästan 11 av 10 som googlar. Så att personliga försäljning får man aldrig glömma. Man kan inte sätta sig och luta tillbaka och tänka att ja, Google löser allting. Det funkar inte så. Utan glöm inte personlig försäljning. Lägg all krut på personlig försäljning och jobba med den först. Och sen se det jag kommer visa nu som ett komplement till personlig försäljning. Och det är ju Google. För googlar man, enligt alla studier så googlar man först och sen frågar man en vän. Jag vill köpa en bil och sen vill jag veta, fråga en vän, vad tycker du om den här bilen? Köper den här. Kör vi nästa. Jag hade en dragning uppe i Hudiksvall. Då hade Paul och Roberta efter mig. Det var 130 personer. Då var jag ganska så nervös. Och så bad jag folk räcka upp handen. Så här, hur många här har en hemsida? Då räckte 7 upp handen av 130. Satan, tänkte jag. Men jag var rätt snabb. Hur många inte en hemsida? Då räckte 5 upp handen. Och vad hade alla mitt emellan då? Alla var livrädda att det skulle bli en följdfråga. Så nu säger jag, det blir ingen följdfråga nu. Hur många har en hemsida på sitt företag? Ja, jättemånga. Hur många har en Facebook-sida, alltså gilla-sida? Inte bara ett konto, utan en gilla-sida. Ja, det är ganska många också. Hur många har ett YouTube-konto på sitt företag? Ja, inte så många. Och då brukar jag säga så här, ställa mig framåt. Och så tittar jag på allihop och säger, jag tycker nästan känns det fel, ja, om att ha ett företag, att inte finnas på YouTube med paketerade tjänster och texter. YouTube är kostnadsfritt, kostar inte en krona. Google älskar YouTube. Jag kommer visa varför. Hur många har LinkedIn för sitt företag? Ja, ändå mindre. Bra. LinkedIn kan man säga, det är precis som man kan ha ett konto på Facebook och som man gillar sida. På LinkedIn kan du ha din CV och så kan ditt företag också på LinkedIn och informera om saker. Ingenting av det här YouTube, Facebook och LinkedIn kostar självklart någonting, utan det kan du göra själv. Ja, då kör vi vidare. Viktigt är ju här också. Vad söker folk på? Vill man ha hjälp med affärsutveckling, då söker man på affärsutveckling. Man söker inte kanske på ett företagsnamn, för man vet inte att de existerar. Vill jag ha tagit strängsprutning, då söker jag på metoden strängsprutning som inköpare. Inte på företaget till exempel Bergmans Plast uppe i Gnarp. De vet man ju inte existerar. Så man måste ju tänka till om man ska kommunicera. Vill man ha tagit en kantpress eller tvätthall eller badrum, då söker man ju på det. I de fall kanske som i Canon, då kanske man söker på Canon och sen kameror. Men även där kanske man söker på kameror först innan man landar in på Nikon eller Canon och så vidare. Och det här är jätteviktigt. Så man inte tror att man bara ska kommunicera sitt företagsnamn. För jag vill ju nå nya kunder. De som redan vet om mig, de går ju in på Bergman Plast och vill ha hjälp med strängsprutning. Men de som inte vet om Bergman Plast, de söker ju då på strängsprutning. Tydligt. Så nu tänkte jag visa några exempel hur det kan bli. Och där kan ni åka hem och titta och testa på era egna datorer. Då börjar vi med affärsutveckling. Jag har flera exempel, men i mån av tid här nu så har jag valt ut några. De tre översta här, det är ju annonser. Här får man betala en del pengar för att finnas. Och även här. Det var ett bussföretag i Hälsingland som ringde till mig och sa att kan inte du hjälpa mig att komma upp fort på den organiska listan här? Jag kan inte trolla tyvärr. Vi måste tänka till, paketera, sätta texter, inlänkar och hur man får till det här. För då satt han med annonser här och betalade 10 000 i veckan. Och slutar han betala det här, då ringde inte kunder från södra Sverige. Så han var ju fast i ekorrhjulet. Det jag kommer att prata om nu, det är den organiska listan. Alltså det som börjar här. Här kostar inte en krona att finnas. Och det vill man ju finnas på sida 1, eller hur? Max sida 2. Man vill inte finnas på sidan 17. För det googlar man ju aldrig, eller hur? Så på ettan. Om vi tittar här på affärsutveckling. Där är IHM. Går vidare. Tillväxtverket. PVC. Och så har vi domännamnet affärsutveckling. Sen finns det som heter Affars.utv. Kan klicka på den.
Det här är en leksajte som jag gjorde 2009. Den här ändrar knappt någonting per år. Men jag ligger fortfarande på första sidan på ett ganska tufft ord som affärsutveckling. Här finns det affärsutveckling, affärsutveckling, affärsutveckling. Men det står inte affärsutveckling, affärsutveckling, affärsutveckling. Utan det står, jag tänker visa praktisk affärsutveckling och så vidare. Jag kan dra upp lite. Affärsutveckling, praktiken. Affärsutveckling kan kategoriseras och så vidare. Och det är också paketering. Det här ordet har jag fokuserat på den här sajten. Jag kan backa till Google igen. På samma sida. Över PVC går vi neråt. Oj. Chalmers. Jag kan klicka på Vitendo. Det är ett företag som jag har på sidan om. Det här är min företagssajt som ligger där. Så på första sidan på Google på affärsutveckling har jag två sajter. Och då ska jag inte klappa mig själv på huvudet och säga att det här är helt min egen förtjänst. Utan jag har fått hjälp av ett företag i Gävle som är grymt bra på SEO. Som jag inte har någon kommission från eller någonting. De är bara prestigelösa och jättebra. Killen som jobbar med det här heter Mats Riglöf från Gävle. Jobbar för ett företag som heter Xtrude. Han är grym på de här. Eventuellt om vi hinner med ska vi visa hans sajt man söker på Rom med 500 miljoner träffar. Men det här handlar också om, här har inte ens domännamnet affärsutveckling eller affars.utv, men fortfarande ligger jag med en liten sajt på första sidan med affärsutveckling. Då backar vi och så går vi upp ett snäpp och så söker vi på Google på strängsprutning. Stoppa direkt om ni tycker att det är något otydligt. Ja, sökordsoptimering. Ja, för guds skull. Kommer ni med en fråga så ställer inte jag mig så här och tjurar. Utan jag är jätteprestigelös. Utan är jag otydlig på någonting, då är det mitt fel. Så säg till. Tack också. På strängsprutning här på första sidan. Jag kommer gå igenom det här fallet sen. Det var ett företag uppe i Gnarp. Jag jobbade då på PVC. Och så var jag på besök till vd:n Sven-Olof. Och han var trött på att flänga till Stockholm, till Göteborg, kors och tvärs över Sverige. Han behövde komplement. Han var mentalt klar med det här. Så när jag gick in och förklarade, så här skulle vi kunna göra. Ja, vi kör, sa han. Och jag gick ut och tänkte, vad var det som hände? Så här lätt borde ju inte gå. Men han var mentalt klar att han måste komplettera det här. Så vi gick in och så körde vi en workshop där vi satte hans sortiment. Han har plastprofiler, han har metoder som strängsprutning, extrudering och sådana saker. Så vi satte ett sortiment precis som man gör för ett större företag. Och sen hade jag en copy med mig, så hon gjorde texter. Och så bestämde vilka ord är viktiga här nu. Ja, strängsprutning är viktig där i det produktbladet. Så skapade vi dels produktblad som man kan använda på kundbesökarna. Sen kom produktbladerna även in i på sociala medier, via YouTube-filmer. Och även på hemsidan. Så de här bastexterna som blir produktblad, de här delarna, det blir ungefär som kinderägg. Man använder en sak för flera ändamål. Och efter 2 månader då sa vi så här, ja men de här filmerna vi ska göra på YouTube nu då, ska vi kosta på dem lite grann så att det blir lite flashigare? Nej. Inköparna, de nöjer sig med att de ser en bildserie. Okej, då gör vi en enklare film då. Sneak-varianten. Ja, det räcker, sa han. Så då gjorde vi en film. Kan klicka på den där. Det är på första sidan. Först kommer Bergmans Plast hemsida och sen YouTube-film. Så de har fått 2 positioner på första sidan. Ja. Nu är det inte så jättemånga visningar på den här. Men det här är alltså, det är egentligen som man gör en PowerPoint-presentation. Man kan köpa ett program i studio eller en kostnadsfri programvara. Så här har jag egentligen tagit bara JPEG-filer, gjort en film av det och så taggat med strängsprutning. Dels där nere med den här texten över som är jätteviktig på Google. Strängsprutning. Så den slog igenom. Ett tag hade vi 6 filmer från deras företag på en sida som puttade bort konkurrenterna. Det dröjde 2 månader. Sen ringde första inköparen från Linköping. Och hade hittat YouTube-filmen, tagit sig vidare till hemsidan. Och så ringde Sven-Olof och ville ha en offert. Och i januari i fjol då fick han sina första 2 ordrar. Och det är kul. Då kan jag stoltsera med att vi gjorde paketeringen, vi hjälpte med YouTube-filmer och via sociala medier har faktiskt fått ordrar. Så jag säger inte bara att jag vet att det funkar. Då går vi lite svårare. Då går vi upp på Google och så kör vi Mobile Shippers.
Nu är det engelska. Och så är det 2,2 miljoner träffar. Det blir lite svårare. Vi klickar inte än. Här är vi först en YouTube-film som kommer först på sökningen. Så går vi neråt lite grann. Ska vi titta. Här kommer en mikrosajt. Bruksmobile.com. Sen kommer Bruks hemsajt. Sen kommer en till Bruks. Sen kommer konkurrenterna. Jens, Heinola. Det tycker inte de är kul. Jag förstår fortfarande inte varför de inte har gjort någonting åt det. Där på mobile shippers, som är ett jätteviktigt ord. Alltså mobile shippers är mobilhugg. Alltså en skotare, skogstraktor som man sätter en hugg på. Som tar trä in i flisen för biomassa. Jag kommer visa strax hur det ser ut. Så i och med hade de bara haft hemsidan. Då hade de max haft två positioner. Nu när de hade en mikrosajt också som heter Bruks Mobile. Som bara pratar om Bruks Mobile där och shippers. Då kommer den in. Men nummer ett är en film. Och det är en rolig historia om den här. Den här gjorde vi 2009. Och den är 6 minuter, så den är på tok för lång. För helst ska en YouTube-film högst vara 2 minuter. Men det skulle vara en intern film. Vi kan klicka upp så den kommer upp, men inte starta den. Så klicka upp den och sen stoppar vi den. Och tryck på där. Klicka på den här mitten där. Och så stoppa där sen. Backa. Ta escape där. Escape. För jag ska visa många visningar. Och så går vi ner här och tittar många visningar. Lite längre ner. Bra. Här är 25 658 visningar. Jag erkänner. Jag rår för jag 250 här. Men jag rår inte för 25 000 visningar. Och kan man ju, innan vi tittar på. Vi ska se första delen och sista delen av den här. Den här borde man klippa ner. Men den här gjorde vi. Jag kom ner och såg monten i Elmia, Jönköping. Där han är säkert en del av Vare. Ute i skogen. Och så sa jag, men hej, toppen bra. Ola, affärsområdeschef, hade gjort en jättebra monte med sina killar. Det här måste vi förverkliga och ta med oss i framtiden. 2011, 2013 och så vidare. Vad gjorde vi bra och vad gjorde vi dåligt? Så jag fick tag i ett filmteam för 5 000 kronor. Filma Ola, intervjua. Vad var bra? Vad var dåligt? Hur gick det? Och så Ola tittade på mig. Ja, men jävlar om du lägger ut den på YouTube. Nej! Det här ska inte ut på YouTube. Det här är bara en intern film det. För det trodde jag. Jag ljuger inte. Men jag trodde det då. Men sen kan man ändra sig. Så att de filmar Ola. Och han är trovärdigare än jultomten här för barn på julafton. Han är helt grym. För de intervjuerna säger. Vad var dåligt? Ja, det var inte bra. Men det blev bra. Och det där var inte bra. Nej, men det blev bra det ja. Han kunde bara säga sådana saker som var bra. Jag tänkte. Titta igenom den filmen 20 gånger. Jag tänkte. Jag måste lägga ut den på YouTube. Vad hände då? Ja, vad hände då? Ola, han kommer inte bli glad på mig. Men han kan jag få muta med någonting sen. Och så har vi koncernvd. Vad säger han då? Ja, han gick ju förbi där. Han. Så jag sa, ja, hörru, Anders. Så jag la ut filmen på YouTube. Vad tyckte du var bra? Ja, sa han. Han hörde inte något vad jag sa. Och så tänkte jag, ja, då kan jag ta lite skit för det. Men jag lägger ut den här filmen. För det hade jag varit på ett seminarium på sociala medier i Stockholm. Och de sa, testa, vad kan bli fel? Ja, men ta bort filmen då. Så då la jag in filmen. Och Ola säger bort sig. Så han blev ju jättetrött på mig. För han tyckte, det här sögde, som de yngre säger. Det här var inte nå kul det. Men jag kände att jag måste låta den vara kvar. Sen hade jag lärt mig att här, den här delen är jätteviktig. Mobile shipper, bruk shippers och så vidare. För här tar Google jättemycket. En del på taggar och den biten här. Men det här som verkligen slår en hel del i genomslag. Så om man beskriver filmen. Att lägga ut en YouTube-film utan textmassa. Det är som ett svart hål det. Det är texten som måste verkligen vara här. Hur som haver. Jag kan berätta hela historien så tittar vi snutt i början för sen. Jag la ut den här filmen. Ola fick nys om det. Kom till mig och sa. Varför har du lagt ut filmen? Ja, men, förlåt men vi måste testa det här. 3 månader senare åkte han till Kanada. Bruks har ingen representation i Kanada. Inte noll. Du hade René van der Merwe i USA. Har tagit över en stor mobile shippers. Ola står på mässa i Kanada. Fortfarande ingen representation där som står och pratar. Kommer Carl fram till honom så här. Ola ryggar tillbaka. I've seen you at YouTube. I Kanada. Det första han tänker var, för han är också prestigelös som jag, att jävla mycket. Ja, och så på eftermiddagen kommer till Carl. I've seen you at YouTube. 2 stycken samma dag. Och det säger han till mig. Självklart använder jag det sen. Helt makalöst. De
De har inte fattat ett skit av egentligen vad han säger, för det är svenska allting. Det här var intern film som var ut för kul. De har sett hur grejerna fungerar och sen åker på, ja, på monten. För de var intresserade av mobile chippers. Det är det ordet som hugger. Och det här är ju paketeringen också. Vilket ord är viktigt för det här och hur kan man få fram det? Vi börjar att trycka igång filmen. Det är Ola som pratar. Då tar vi den här och så drar vi till 4:40. Där blir bra det. Jag brukar alltid säga, man ska inte ramla in där, det gör ont. Ni kan ju se vad som kommer ut där bakom. Det är grymma maskiner där. Jag gör lite reklam för Brux här nu. Och lyssna på Ola nu, för nu ska de få han att säga någonting dåligt om det här. Så den svenska marknaden tycker det här är bara kul. Hörs tillbaka. Och det som kommer nu var inte liksom någon tanke bakom, utan det bara blev. Här står italienare, tyska, lyssnar på han och han kamera så här blir filmad. Precis som jag nu, det är inte bara. Han tappar tråden, han blir tom. Vad ska jag säga? Och lyssna nu, kolla här, kolla här. Hur glad på en skala 1-10 var han på mig efter det här? Inte. Men nu, efter en lång tid senare, tycker han att det är toppen. Då går vi på YouTube nu och så går vi där uppe. Är någon som vet vem som... Här hade vi alltså 25 000 visningar. Susan Boyle har kanske 140 miljoner visningar. Alltså, det här är en säljare som går dygnet runt. När ni sover som företagare eller politiker eller vad ni är, då går ju den här säljaren dygnet runt. Den sover ju aldrig. Kostar inte en krona att göra det här. Vet du som leder ligan antal visningar? Gissa. Nej. Nej. Gangnam Style. Ni som hade storhetstiden liksom jag på 80-talet där man var ung och vacker och det här. Kommer ni ihåg den här Pump Up The Jam-låten? Pump Up The Jam, Pump It Up. Ja, ja, exakt. Lyssna på den här låten och så tar vi den här översta här nu då. Ser du många visningar här? 2,1 miljarder. Hoppa över annons här nu. 2,1 miljarder, förstår ni? Det är helt sjukt. Ni får dansa nu, jag lovar. Gangnam Style. Gangnam Style. Jag kan backa, jag kan backa. Vi kan stoppa här. Det är snabbt. Det är snabbt. Jag får inte slut på Andri som vill lyssna mer. Då går vi till PowerPoint-presentationen. Jag har flera sådana exempel. Men det är just vad trigga gånger, vad YouTube är viktigt. Då tar vi nästa sida. Nästa sida. Här ska jag visa ett exempel på. Man har ju en hemsida. Man kan likväl ha ett YouTube-konto med massa information om sina produkter och tjänster. Då klickar vi på den första här. Ett litet företag i Edsbyn som heter LV Balsta. Och så går vi neråt. Lite till. Och så titta här. Det är svårt. Här, Alice.
den här, klicka den tills det kommer visa alla. Visa alla där. Det här lilla företaget har 50 produkter, tjänster, metoder som de erbjuder kunder. Och då har vi satt ett sortiment. De har bandmontage, de har transport, de har hanteringsutrustning, transportörer, bandborstar och så vidare. Och för 30 av de här produkterna gjorde vi en film. Och här gjorde vi sneak-varianten också. Så här har vi tagit bilder som var gjort i filmer. Och så taggar man de här orden för att de skulle slå igenom på Google. Så bara det här blir som en egen hemsida. Och det kostar inte en krona att göra själv. Är det tydligt? Det här är jätteviktigt. Fråga. Hur gör man sneak-varianten? Du kan ta en vanlig kamera så tar du bilder. Av produkt 1, produkt 2 eller en tjänst eller vad du vill. Sen har jag, ja, jag har inte någon kommission på det heller. Jag har köpt ett program som heter Studio, till exempel på Dustin, för 400 kronor. Och sen sätter man in dem och så gör man en film av det för att kunna ladda in på sitt YouTube-konto som man har skapat. Sen gäller det att tänka till på paketering. I det här fallet kommunicerar man bandmontage. Då är det bandmontage som ska vara bandskarvning och den bitarna. För att använder du din mobilkamera eller filmar du en riktig kamera? Det tycker jag man... Ungefär hur långt ett snöre. Det kan man välja själv. Ja, helt klart. Det kan använda. För att lägger man in det här och man tycker det här blir schysst. Ja, men kör då. Man behöver inte hela tiden tänka att det ska vara så jättehypat och jättebra. Ja? Det är superenkel app som det är. Och när man har på telefon så kan du liksom... Vi får begränsa frågan till efteråt så jag hinner, men ta den där frågan. Vad tänkte du? Ja, här kan du till exempel... Tanken är att du går in på Google. Man går alltid på Google först och googlar. Och är då intresserad av båg- och karmpress, då skriver jag båg- och karmpress. Och då är förhoppningen att då tycker Google om den här filmen så mycket och ser att den är taggad och beskriven här, då kommer den upp först. Precis som vi såg på strängsprutning. Ja, så då kommer det direkt. Och sen när man tittar på den här, då kanske man har lagt information om LB Balstad. Då går man till hemsidan och sen ringer. Precis som Bergman Plast. Då kör vi nästa. PowerPoint. Nu får vi speeda upp här. Tiden tillåter inte frågor. Vi får ta frågorna efteråt. PowerPoint-presentationen. Här nere. Där nere. Tar vi nästa. Vem är det här? Felix Arvid Ulf Kjellberg. Vem är det? Är det någon som vet det? Räck upp handen någon som vet vilken det är. Två där nere. Är det ingen som vet vem man är? Superkändis. Nästa sida. PewDiePie. Klicka där. Såg ni på Skavlan nyss? Helt makalöst. Och så kollar vi här. Hur många följer honom? 32,5 miljoner. Han har en flickvän. Som när hon blev hans flickvän så följde ja, väldigt många miljoner även henne. Förstår ni vilken makt den här killen har? Tycker inte han någonting är bra? Då är det inte bra. För då har ju 32,5 miljoner läst att det inte är bra. Vi kör vidare. I PowerPoint-presentationen. Paketering. Då kör vi vidare. Alltså, det jag är ute efter. Man kan inte bara skapa en hemsida från en affärsplan. Utan man måste tänka igenom och visualisera och göra en inventering av den kompetens och kunskap man har. Alltså en inventering, kompetens, kunskap, metoder, tjänster tillsammans med produkter och maskiner. Vad är det för kundnytta jag har? Rätt sak i rätt ordning. Vi kör nästa. Här är vårt erbjudande som vi har satt från Green Business Region. Där har vi paketerat 6 olika erbjudanden. Finansieringsguide, internationella affärer, affärsnätverk, besöksprogram, synliggör ett företag och kompetensutveckling. Där har vi satt ett sortiment. Kör vi nästa. Det här vill jag ta någon minut om. Det här är ett litet företag i Lilla Bollnäs. Annika heter hon som driver det här. Hon har ett företag som heter Gammalt och Nytt. Jag var mentor för henne ett år. Hon kom till mig och sa, ja, nu får du hjälpa mig. Jag vill synas på YouTube och så vill jag in på Instagram. Och så ska jag vilja jobba med Twitter. Och hon rabblar massa sociala medier.
Och jag var jättetråkig som strukturfascist, som man brukar säga, och drog henne tillbaka och sa: vi måste sätta ett sortiment först för din butik. Vad har du? Vad erbjuder du för någonting? Ja, men det vet ju allihopa. Nu raljerar på hennes bekostnad när hon tittar på det här sen säkert. Men det vet hon om. Och då gick vi igenom. Så jag vred och vände på henne. Vad har du egentligen i butiken? Ja, vad har du? Kök, barn, underhållning, förvarning, trädgård. Landa i 15 grupper. Oj, jag säger mycket. Hennes personal som hade jobbat där kläckte ur sig: oj, vi är lilla IKEA. Alltså personalen själv visste inte allt de hade. Och då satte vi ett sortiment. Så det här var första delen det. De har ett gigantiskt sortiment i sin butik. Sen har vi tryckt ihop det, så nu är det 7 olika områden. Och då ska en text fram för varje område också, som även ska se och skrivas. Vi tar frågor efteråt. Och så kör jag nästa. Det här är ett företag i Malung som har hjälpt via KTP i Dalarna, Högskolan i Dalarna. Där var också satt ett sortiment. De är grym på skidor, stavar, pjäxor, bindningar, valla. Och här ska jag också fram en text för varje del man erbjuder. De svarta är tjänster. Är det tydligt? Kör nästa. Här är en text. Den här är från Bergman Plast. Här står det om plastprofiler. Så förekommer ordet plastprofilen 5-6 gånger på en A4. Så den här kan användas. Det är sneak-varianten också, som jag säger. Enkelt sätta dit en logga. Så det är egentligen bara Word-fil man satt dit loggan på. För Sven-Ol tyckte att det räcker att lämna till inköparna. Då blev det ett produktblad. Samma text ligger på hemsidan. Delar av den här texten har lagt på YouTube-filmerna. Så det blir lite som kinderägg. En text till många olika kanaler. Nästa. Och sen, när man har gjort de här texterna, ja, vilka kanaler ska man förmedla dem? Jag tycker förstås att Facebook-sida är jätteviktigt. LinkedIn, okej. Men den viktigaste, det är YouTube. Och självklart hemsidan. Men jag tycker nästan tjänstefel att om man har ett företag och driver ett företag, inte ha sina produkter och tjänster eller upplevelser på ett YouTube-konto. Kostar inte en krona. Det behöver inte någon som tar uppdrag för det. Det här kan ni göra själv. Nästa. Så min rekommendation, gör er egen resa, precis som Bergman Plast. Ni kanske har en affärsplan, den strategiska genomlysningen. Sen kör en paketering, kör en workshop. Och det kan vi ta frågor efteråt. Hur gör man en workshop? Då gäller det vrida och vända på vad har man för produkter, tjänster, metoder att rabbla hela tiden om. Skapa konto på sociala medier. Lägg in de här texterna. Och sen luta sig tillbaka och se om det slår igenom. Så vissa ord är jättesvår. Till exempel om man ska börja kommunicera försäljning. Ja, det kan vara gigantiskt svårt. Men i Bergman Plast, strängsprutning, det slog igenom på 2 månader. Så det skiljer jättemycket. Nästa bild. Och slutligen. Skapa rutiner. Sitt inte och tänk när du kommer hem. Förhoppningsvis blir ni inspirerad av det här som jag står och pratar om. Och så kommer ni hem och nu ska jag skapa och göra allt det här. Och så ska jag en gång per dag. Och gör inte det. Försök fundera. Ja, en film kanske vi tar var tredje månad. Så här ska jag jobba med Facebook. Ska jag vara inne på Twitter? Det kanske tar för mycket krut. Nej. Eller jag väljer att göra det. Men försök inte ta det här målet. Utan försök ta någonting som man inte har ont i magen i flera veckor. Och att man inte har gjort det. Och så blir det inte av. Utan ta istället att en gång i månaden lägga in en ny film. Japp, nästa. Ja, men då får jag tacka för mig och för oss. Det kan komma, om det känns jobbigt att fråga här när alla sitter, så hugg mig efteråt då och fråga. Så kan jag visa lite grann. Ja, tackar.